ni, Flopp? Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing. Hejsan, Charlie. Da-da-da-da. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Åh, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing. Plaskdammen. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Sola och Bing ska till plaskdammen idag. Sola! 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 Det är jag! Nej men hejsan! Du verkar ha bråttom. Ja, precis! Vi ska gå till plaskdammen! Kom ut, Sola! Flopp! Här! Hej, Bing! Jag har fått en ny boll och jag ska leka med den i vattnet och göra plask! Jag ser klåp! Oj! Ja, det har du min son. Hur är det med dig då? Vad har du med dig? Det är vår matsäck. Åh, får jag titta? Ja, visst! Mums, juice, vindruvor och smörgåsar! Och morotspinnar och havrekakor! Jag har gjort några goda morotsbullar till er utflykt till plaskdammen. Oj, tack snälla Amma! Morotsbullar! Oh, de får ligga i kärran! Nam, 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 nam! Tack för det, Amma! Varsågod, Flopp! Nu går vi! Ja, nu går vi! App, app, app! Vänta ett tag! Det är alltid många barn vid den här plaskdammen. Så vet ni vad, Busfrön? Var noga med att ni ser Flopp och att han ser er. Ja, Amma! Kom nu! Vänta ett tag! Inget spring i vattnet, okej? Okej! Kom, nu går vi! Vi springer! Vänta ett tag! Men Amma... Det viktigaste av allt... Ni får inte kissa i vattnet. Jag skulle aldrig kissa i vattnet. Och jag ska inte. Hej då! Hej då, Amma! Hej då, Amma! Kom nu! Skynda dig nu, Bing! Jag älskar plaskdammen och när vi kommer dit ska jag plaska med min nya boll i vattnet. Och jag ska ta på mig mitt cyklop. Du, jag ska ta på mig mitt cyklop redan nu. Du ser rolig ut. Cyklopöga. Du är alldeles blå, Sola. Nej, det är jag inte. Och träden och gräset och till och med du, Flopp. Kom igen! Vi är snart framme! Skynda dig, Flopp! Skynda er! Titta! Vad står det på skylten? Ah, det står att man inte får plaska med sin boll i dammen, Sola. Men jag ville plaska med min boll. Plask, plask, plask! Okej. Flopp, vad betyder det där? Jo... Det vet jag. Man får inte springa. Det sa ju Amma till oss. Precis. Och titta på den. Nam. Nam. Den betyder att man inte får äta i dammen. Men hur gör vi med matsäcken då? Äsch, man äter inte matsäck i vattnet. Man äter den vid sidan om. Ja. Du vill väl inte att morotsbullarna ska bli alldeles geggiga i vattnet? Och förresten, har man mat i dammen blir vattnet blä. Blä. Okej, alltså... Inget plaskande, inget springande och inget blä. Var det så? Och man får inte kissa i vattnet. Då så. Full... Full fart. Var är alla andra? Titta! Kära någon! Åh, nej! Var är vattnet? De har visst inte fyllt på dammen idag. Nu kan vi inte leka i vattnet. Vi kan inte göra någonting! Jag skulle ha på mig mitt cyklop i vattnet. Det är inget kul nu. Oj!
Är du säker på det? Höpp. Vattnet är inte här idag. Höpp, höpp, höpp. Men dammen är här. Höpp. Bing, man får inte leka med bollen i plaskdammen. Då plaskar det. Men det är inget vatten i. Precis. Man kan inte plaska om det inte finns något vatten. Du har rätt. Men får man springa då? Ja visst, man kan inte halka om det inte finns något vatten. Bing, ta den. Ta den. Jag tog den. Är det dags för matsäck? Ja. Kan vi äta matsäcken i dammen? För det är inget vatten i och då blir det inte blä. Bra idé, Sola. Det är toppen med en plaskdamm utan vatten. Det är nästan roligare. Ja, vilken tur att det inte fanns vatten idag. Då så, någon som vill ha en smörgås? Ja, tack! Jag vill ha smörgås! Matsäck! Mums, mums! Morotsbullar. Hej! Jag och Sola gick till plaskdammen och det skulle bli jättekul och jag hade ett nytt cyklop. Men när vi kom dit så var allt vatten borta och vi blev ledsna. Men Flopp sa att vi kunde leka i dammen ändå och vi åt till och med vår matsäck inne i dammen. Om du inte kan göra det du vill göra kan du göra någonting annat och ibland blir det bättre. Att leka i en tom plaskdamm, det är någonting för Bing. Man får fortfarande inte kissa.